är på väg ganska friskis och svettis. Ja. Ja. Det är the hardcore gym. The hardcore gym i Varberg. Nej, det är där allting börjar egentligen från början. Så det är där jag har hållit mig. Det är hemma för mig. Så, Haki, vem är du? Haki Zeciri är the Albanian bull. Mitt folk kallar mig tjuren från Peja. Så, nu är vi här. Friskis. Det här är hållit till i cirka 9-10 år sedan allting började. Och idag så kommer även min vän Haval Kastra vara med som är min coach, som ni känner som Patrik Kastra. Så vi ska gå bort och möta upp honom. Sen kör vi igång med rubbet som det är tänkt. Vi ser dig. Grabbarna är här och det är dags. Då kör vi idag då. Först dags är det. Det låter bra. Känns det bra? Ja. Kör en pigg idag så. Och vi åt ju ganska stor frukost så. Ja. Men generera. Det är något bra. Ska vi bara köra rent överkropp bara eller? Vi kommer köra bröst och axlar idag. Mm. Det är fokusen och tanken. Delar du ut samples nu eller? Vad var det du gav? Amino Peach, min favorit. Don't give me facts, not fiction. Then you know I fucking listen, cause I'm on a fucking mission. Man, you got to be driven, cause this world is unforgiving. You're the only one that's winning, or the only one that's quitting. So get up and stay committed, don't be asking for permission. Hit the gas after ignition and start acting like you're winning. Make your wrong damn decisions, don't let others make you victims. Have a thought and have a vision, don't get caught up in the millions. Yeah, I'ma make this shit hot. Oh, I'ma light this shit up. Ni kan ju beskriva Haki med tre ord. Haki med tre ord. Fokuserad. Hjälpsam, tror jag. Han kommer alltid liksom typ att visa någonting nytt och hjälpa en så fort om man är någonting så här, bara testa det här istället liksom. Ja. Och tredje. Om han inte är fokuserad så gillar han alltid att snacka en del. Det är bara, yeah. Men liksom, han står alltid och snackar med vännerna liksom, eller så här. Som man gör. Och tar alltid tid för dem som i alla fall lyssnar. Ja. Lyssnar man så... Uppmärksam. Ja, lyssnar man på vad han säger så kommer han visa ännu mer liksom. Så han förstår vilka som är seriösa. Ready? Yes. Tre ord om Haki då? Tre ord? Ja. Stjärna. Alltid stjärna. Omtänksam. Och ett sjukt jävla fokus. Grymma ord, det är fan bra betyg det. Hörru. Vad heter du för något? Jag heter Valeria. Jag känner Haki sedan väldigt långt tillbaka faktiskt. Mm. Flera år. Hur länge har vi känt varandra? Alltså det måste vara minst 10 år. Eller 10 år. För länge? För länge helt enkelt. Om du kan beskriva Haki med tre ord då? Jag skulle nog säga att han är envis. Han är omtänksam, men han är väldigt, väldigt motiverande.
Ja, det är bara bra betyg på det här gymmet. Du har mutat på bra här. Det var Jonte, jag inte fick med på båten. Jag vet inte riktigt vad han har sagt. Nej. Ja, snacka mycket skit. Nej, det är bra. Den här stjärnan gör ju debuten också nu. Vad är det? Tre veckor. Vilken tävling är det då? Det är Better Bodies. Jag kör bikini där så. Ja. En klass för sig. I said I got this, I'm on it. Give me 5 years and I got what I wanted. I'ma go ahead and finish all that I started. I'ma go ahead and get it all uncharted. I can make this place go off like a rocket. I can give a fuck if you hate it or you love it. I don't do this shit cause I think that you're running. I just do this shit cause I know that I want it. I could give a fuck if I die today. If I'ma go out, it's my fucking way. At least I'll go out with some pride to my name. With the fight that I play, that's my fucking way, homie. Y'all can sit back and think you heard the best of me. I can guarantee that you haven't seen the rest of me. I can guarantee that this shit's gonna be my destiny. And I will never sleep till I make it, then I'll rest in peace. Yes, då ska vi äta här på Hell's Burger. Kommer du lagom till maten? Ja. Vem är Hacki? Jag tror du står för Nej. Jag är en helt vanlig dude från början från Kosovo som flyttade hit som 9-åring. Mm. Ihop med mor och far och 6 syskon. Mm. Och ja, sen är det bara snabbspolning till ungefär 21 års ålder när jag började med träning som egentligen bara var en viktnedgång. Då jag var egen företagare och drev pizza och pub utanför stan. Så det blev långa timmar. Och sen så mötte jag egentligen kroppsbyggningen där via en vän härifrån stan som själv hållit på mycket med byggning för typ 10 år sedan. Mm. Där han tyckte jag skulle testa och ja, så det var där ungefär jag fick upp ögonen för vad det var. Innan det så hade jag aldrig någonsin sett en tävling eller ens googlat. Man visste ju vem Arnold var liksom, men det var där. Du trodde liksom inte att du skulle vara där du är idag? Nej, inte på långa vägar. Mm. Vi hade ju lite frågor runt lite på gym igår. Det var ju det där tre, beskriv Hacki med 3 ord. Just det. Han är envis, han är omtänksam. Alltså, det var bra ord. Stjärna. Alltid stjärna. Och ett sjukt jävla fokus. Men det var fokuserad bland annat och att du är en stjärna och sådana. Nej, men... Nej, de sa ju typ, de sa ju verkligen de grejerna som jag också hade sagt, alltså
om jag hade fått fråga. Ja, det glädjer mig. Ja. Ja, vi ska köra lite snabba frågor. Vad är dina framtidsplaner med träningen? Bli bäst i världen. Ja, stå på Olympiascenen. Nej, alltså jag tar... Mina framtidsplaner inom träningen är alltid... Alltså ett pass i taget och ett år fram. Planerna är självklart att tävla. Jag skulle ha kört SM förra året. Vi var tvungna att avvakta och ställa in för att Melissa var beräknad att föda 28 september. Så att jag valde liksom att hellre då ställa in SM istället för att det blev en stressfaktor med exempelvis föder hon samma dag eller föder hon dagarna innan eller dagarna efter. Och jag hade inte funnit ro liksom med att vara där uppe och tävla. Men jag vet att hon kan liksom föda när som helst här hemma i Varberg. Men planerna är att, eller ja, framtidsplanen är att jag ska tävla. I alla fall det här året. Men när och vilken tävling, det får vi se. Mm. Vad är dina bästa tips för att hålla motivationen uppe? Vad är the happiness effekt? Det jag gör och använder av mig själv är just att motivationen försvinner emellanåt. Det gör det på alla som håller på med någonting, alltså varje dag. Men jag tror att jag har flera pass i veckan har haft dålig, alltså dålig motivation, dåliga pass överlag, så tar jag paus från allting. Kanske tar en vilovecka, rent ut sagt, och hittar på annat. Mm. Alltså gör annat vardagligt. För att sedan liksom komma tillbaka till det roliga igen. Hur länge har du gymmat? Är en fråga. Kung är du, står det också. Att jag är kung? Oj. Ja, gymtorsk är det som har ställt den frågan. Gymtorsk. Eller vad? Det är på Instagram. Ja. Alltså. Tack gubben. Jag har hållit på nu sen 2011. Jag har alltså varit flitig besökare av gymträning. Mm. Så vad blir det? Det blir 8 år. Ja. Hur kompromissar du träning och jobb med pappaliv? Eller och pappaliv? Frågetecken. Nej, hur gör jag det? Jag bara gör det. Ja. Hon är med pappa. Alltså, nej, alltså det var väl lite av en rädsla kanske när Althea kom till, att du vet, man har ju blivit uppskrämd med kolikbarn och rubbet och sömnlösa nätter, men nu är vi så bortskämda med det att hon sover rätt igenom varje natt och vi har ju med henne överallt, vare sig det är gymmet eller... Vi kommer bli så halvare. Ja, eller när vi handlar, så det är inga problem liksom. Hon var väl med dig första gången när hon var typ 5 dagar eller något. Ja. Så var ju hon på gymmet med dig. Ja, så det är, man kan göra det mesta liksom bara man vill. Alltså så, det går och funkar det. Ja, den här är lite rolig. Beskriv dig själv med 5 ord. Oj. Du blev beskriven igår med 3. Nu får du inte använda. Nej, så nu får du beskriva dig själv. Jag vet inte ens vilka ord de har. Stjärna. Alltid stjärna. Omtänksam. Och ett sjukt jävla fokus. Fokuserad. Hjälpsam, tror jag. Är envis. Han är omtänksam, men han är väldigt, väldigt motiverande. Ja, 5 ord. 5 snabba ord. Ja, 4 ord. Bäst. Vad sa du med? Ja, okej. Okay. Jag skulle anse mig som omtänksam. Ärlig. Fruktansvärt ärlig. Ja, det är väldigt ärlig. Ärlig. Det vet Linus idag också. I know. Vad vi där? 3 ord. Mm. Så 2 till. Bäst, omtänksam och ärlig. Ja. Räcker det där? Nej, ta 2 till. Ta 2 till. Men då får ni hjälpa mig. Jag tycker stor rygg och stora ben beskriver jag Hacke igen. Ja, det är... Det... kompakt. Har du 1 till? Precis.
Nej, men det är väl bra, det är en bra beskrivning. Ja, jag verkligen ogillar den frågan, så det är... Det, ja, men den är bra. Det, det låter ju... Det ställer lite press på dig själv. Det är ingen som skulle säga, ah, nej, jag är skitstövel liksom. Nej. Så det låter ju, alltså... Ja, du skulle kunna säga det som är så pass ärlig. Ja. Men vad sa vi? Bäst fick det bli med bara för att jag skojade, men... Mm. Ärlig omtänksam. Du sa inte. Vadå? Kompakt. Ja. Uppmärksam. Mm, fokus. Ja, fokuserad och uppmärksam ska jag säga. Och ja. Dedikerad. Extrem dedikation. Och envis. Så är det var mycket enklare för er. Ja. Riktigt envis. Envis är jag. Det är nog... Det följer med namnet Haki. Mm. Men det stämmer nog bra med... Överens med beskrivningen igår. Vad är det viktigaste man ska tänka på om man vill bli en kroppsbyggare? Samma sak där. Alltså koll och planering på vad du gör. Du ska gilla att äta. Mm. Och lägg upp en plan. Lägg upp en plan på... Alltså vare sig om du själv är så pass kunnig eller behöver hjälp från någon som är så pass kunnig. Lägg upp en plan på hur du kommer dit du vill komma och sen fullfölj den. Liksom det, som jag sa, det tar inte 12 veckor utan... Man får kanske ha checkpoints på 3 månader och se om man har förbättrats genom bilder mot rubbet. Och sen är det självklart lite enklare om du gillar att äta mycket och du gillar att träna hårt. Vad säger du tjejer? Att jag har fått nog. Ja, vad säger fan? No more YouTube. No more YouTube. Okej, hej hej.